Nu ska jag visa någonting jättehäftigt. Det här brukar jag göra jämt när jag träffar nya människor. Och de blir alltid lurade. Jag hoppas att jag kan lura dig nu. Jag ska slå vad med dig. Okej. Okay. Kolla in här. Man behöver lite olika föremål. Det spelar egentligen ingen roll exakt vad man har för föremål. Men jag kommer visa exakt och ni kommer förstå i slutet här. Först ska vi bara smaka pyttelite på den här. Ska du få smaka på det? Ja, det är juice. Inget konstigt med det, eller hur? Nej. Precis. Bra. Nu har jag valt att ha två tändstickor och två kort. Och nu ska vi göra så här. Vi ska stå precis spegelvänt här nu. Förlåt, så blir det. Så att så har du en tändsticka där och så. Så nu har vi exakt likadant. Så att glaset är framför oss. Till vänster om glaset så står det ett spelkort och en tändsticka. Och så blir det för dig också. På din vänster så har du ett spelkort och en tändsticka. Jag slår vad med dig? Att du inte kan spegla och göra exakt likadant som jag gör. Okej. Okay. Mm. Så om jag använder höger arm, då använder du höger arm. Och om jag använder vänster arm, så använder du vänster arm. Du ska göra exakt likadant som jag gör. Okej, okay? Nu kör vi. Försök att hänga med och jag kommer ju vara knäpptyst när jag gör det här för att du ska kunna fokusera. Spelet börjar nu. Kunde du hänga med? Nej. Nej. Visst är det roligt? Och det här funkar varje gång. Så att ni kan egentligen använda vad ni vill här. Det behöver alltså inte vara glas, spelkort. Man kan göra med tändstickor, man kan göra med servetter, lägga ut. Hemligheten är bara att, eller hemligheten, men grejen är att de ska försöka spegla och de lyckas aldrig. För man tror att man sväljer vätskan, men så gör man inte det. Lova att testa det här, det är superroligt.